Klara Herngren om separationen från Felix, jag klarar inte mer. Det är allmänt känt att Felix och Klara Herngren träffades under dramatiska omständigheter. Nu berättar Klara om den tuffa tiden i början och hur paret behövde separera från varandra. Kärleken sprudlar mellan Felix Herngren, 56, och hustrun Klara Herngren, 49, och numera tillbringar de sin tid i Palma på Mallorca. Hösten 2022 tog paret med sig barnen och sitt pick och pack och flyttade ner till den spanska paradisön. Felix och Klara träffades 2003 när Klara medverkade i tv-serien Ulveson och Herngren, och ju mer de umgicks med varandra desto mer insåg de båda att det var en romans mellan dem. Felix Herngren om skilsmässan. Men problemet var bara att Klara var förlovad och Felix var gift och redan efter första kyssen blev de påkomna. Det var en väldigt jobbig period, vi hade varit gifta i 12 år och hade 3 barn tillsammans. Det tog ett par år innan jag fick någon form av stabilitet i tillvaron. Jag tror inte att det finns några lyckliga skilsmässor, har Felix sagt till Allas. Klara hade ett barn när hon träffade Felix och han hade 3 med sin exfru Jenny Myrberg, 57. Idag har de även 3 gemensamma barn. År 2005 ringde bröllopsklockorna för Felix och Klara och sedan dess har mycket hänt. Klara Herngren om relationen med Felix, jag klarar inte mer. Men om vi backar bandet lite till när de blev ett par så var det inte särskilt lätt, speciellt inte för Klara. Jag hade så sinnessjukt dåligt samvete för honom framförallt. Det fanns inte i min värld att man skulle skilja sig, men nu gjorde jag det. Det var så mycket som krävdes av mig, jag var inte riktigt rustad att klara av det. Jag satt i bilen och var tvungen att stanna vid vägen. Jag kände, nu har jag fått tillbaka så mycket. Jag klarar inte mer, jag fattar grejen. Jag har haft en räkmacka, men nu är det överspelat. Jag fattar, men snälla, nu måste det lösa sig. Det var en så otrolig kickback, säger Klara till Femina.